Och så tror jag att alla börjar komma på plats. Varmt välkomna hit idag till våra trendspaningsseminarium på Futurion som är tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är då vd till vardags på Futurion. Men idag så har vi två fantastiska trendspanare som alldeles strax ska få ta vid. Och jag vill säga att det går alldeles utmärkt att köra frågor i chatten och vi kommer som ni märker att också spela in det här för de som inte hade möjlighet att delta exakt nu. Jag vill också passa på att berätta att vi gör en seminarieserie på Futurion under våren om AI och jobben. Så den som vill fördjupa sig kring de här trenderna och som vill höra mer och följa de bredare samtalen om AI och jobben är välkomna att göra det. Signa upp överallt, sociala medier, nyhetsbrevet, whatever. Så kör vi det första seminariet den 20 april. Så det datumet kan ni lägga på minnet. Men hörni, nu har vi väntat tillräckligt. Nu vill jag säga hej till Karin och Paulina som ska ta oss på en vindlande färd över de trender som vi nu ser komma från USA. Tack så mycket! Och över till Paulina och Karin. Tack så jättemycket, Ann-Therese. En av både min och Karins favoritfuturister heter Amy Webb och hon är ett stående moment på South by Southwest. Hon återkommer varje år och släpper en gedigen rapport som är open source. Så den finns tillgänglig om ni googlar Amy Webb Future Today Institute Report. Vi kan lägga länken i chatten också så kommer ni att hitta den. Det klassiska för futurister som Amy och som jag är att man har i uppdrag att man kan ju såklart inte förutspå framtiden, men att hela tiden hålla koll på signaler och så tidigt som möjligt. Så någonstans vid horisonten så anar man små signaler på trender som antingen kan komma att så småningom bli mainstream eller liksom vara ett tillfälligt tomtebloss som sen försvinner. Och det här är det svåra som futurist att faktiskt förstå. Vad är det man ska ta på allvar? Och vad är här tillfälligt? Och återkommer kanske om 10 år. Men ingenting som vi behöver tänka på just nu. Så det här är ju verkligen det klassiska. Och de här signalerna och trenderna, de samverkar på olika sätt. Och det är också den komplexiteten som vi måste jobba med dagligdags. Amy Webb var på plats även i år såklart. Jag ska ta upp 2 trendkluster som hon pratade om. Det är just det här som Karin nämnde. Att nu för första gången så är det it's the end of the internet as we know it. Everything is information. Så i och med att vi börjar använda olika typer av AI-verktyg, vissa jobbar mer i bakgrunden, vissa interagerar vi med, så flödar det för första gången information i massa olika riktningar. Det börjar liksom bli ett enda stort system som stödjer oss i våra liv, men som också på olika sätt boostar vår verklighet och vårt arbete och så vidare, vårt arbetsliv. Och den stora skillnaden här är att helt plötsligt är allt är läsbar information och kan vara data av värde för de här systemen. Så på något vis så sker ett paradigmskifte från att istället för att du söker på internet i ett Google-fönster så söker internet dig. De här AI-plattformarna, det de behöver, flaskhalsen för dem, det är ju att de behöver träningsdata. Så det är en explosiv efterfrågan på träningsdata. Och helt plötsligt så är då väldigt mycket av värde. Så Amy Webb som gärna problematiserar de här delarna, hon pratar ju till exempel om att när vi satt hemma och jobbade under pandemin, vi hemskolade våra barn eller i alla fall i andra delar av världen, så blev till exempel den sökdata som barnen använder eller när de interagerar med Minecraft och så vidare, all den här datan är av värde och det medför ju såklart också etiska problem. Vilka är människorna som dels tränar den här AI? Den tränar sig delvis själv, men den är som det kallas för reinforcad av mänsklig feedback. Så det är människor som hjälper till att nudga AI till att svara rimliga saker. Vilka är de här människorna som tränar AI? Det är också representationsproblem eller man ska säga. Det är väldigt viktigt att vi ser till att det finns en bredd där och det är en demokratifråga helt enkelt. Så det finns många etiska frågor kopplat till detta.
Och här Karin, ska du berätta lite om ett av de exempel som Amy tog upp? Ja, precis, det ska jag göra. Jag ser en fråga från Lars i chatten angående hur man säkrar chattbottarna så de inte påverkas av utvecklarnas synsätt och bias och såna här saker. Det vet jag att Paulina kommer komma till. Så ja. Lars, hold that thought. Vi återkopplar till det. Men det här är egentligen på temat att data är inte vad vi tänkte att data var förr, om man säger så. Ni vet hur vi kämpar med alla sätt att kunna säkra att vi vet vad vi släpper ifrån oss. En utveckling som Amy tog upp handlar om det här med att allt är data. I det här fallet så finns det något som heter POM, Principal Odor Map, som Google har utvecklat. Och det är ett sätt att kunna identifiera doft, mäta doft, analysera doft. Och det har man utvecklat, man gör ju det för att man ska kunna förutspå och bekämpa till exempel myggor som ju är ett globalt hälsoproblem. Så man gör det ju av goda skäl, men samtidigt så betyder det också att vi människor kan inte, vi har en personlig kroppsdoft som vi avger och den kan man mäta och tracka och det finns inget sätt att säga att nej, det här är min data, det här tänker jag inte släppa. Mm. Vi är liksom ouppkopplade och trots det trackade. Så allt blir data. Och för oss som individer blir det ju också svårare och svårare att förstå vilken typ av data som samlas in om oss om inte vi får den informationen. Så det är otroligt viktigt att det kommer till fler regleringar. Jag såg att Anders Ljung också skriver att kommentar till Lars att jag tror att det är en levande diskussion kring etiken, men tekniken springer nog lite före just nu. Och det är ju verkligen kännetecknande att de här teknikbolagen, de är så exalterade kring allt som kan göras, springer före, juridiken hamnar efter, men den kommer komma i kapp. Jag är optimist och väljer att tro det i alla fall. Trendkluster nummer två är att vi har we have entered the assistive computing era. Och jag gjorde en liten sån här svengelsk översättning av det. Så assisterat arbete är den stora delen av detta. Redan nu så är jag säker på att flera av er som har skrivit att ni använder ChatGPT, Midjourney, Dolly och sådär. Förstår säkert vad det här innebär. Att vi kommer kunna göra saker så mycket snabbare. Vi kommer kunna få hjälp av AI-verktygen på olika sätt. Så assisterat arbete och de människor som faktiskt klarar av att, som faktiskt har sett till att lära sig hur de kan samarbeta med de här verktygen och hantera dem, kommer att vara väldigt efterfrågade i framtiden. Men då, om man vänder på det här myntet, miljarder människor kommer samtidigt vara helt okvalificerade för assisterat arbete om vi inte helt omdefinierar utbildning och ser till att alla människor får tillgång till den här kunskapen. Så vi ser en, eller Amy Webb ser en potentiell digital klyfta här helt enkelt som till exempel våra politiker verkligen borde titta på redan nu. Och så sa Amy Webb någonting som jag både skrattar lite åt men får ont i magen av. Att AI-assisterat arbete innebär, eller kommer innebära att vi aldrig någonsin kommer tänka på egen hand igen. Och det kan vi också diskutera vad det faktiskt innebär. Och det här är ett exempel på, apropå den demokratiska delen av detta och inkluderingsdelen av detta och lite kopplat till Lars kommentar där innan. Amy Webb visade exempel på när hon i Midjourney då genererade bilder på en vd för ett stort företag och bara fick den här väldigt stereotypa bilden av en vit man, breda käkar och så vidare. Och så testade hon lite ytterligare och skrev vd för ett företag som gör tamponger. Och fick även då bara vita män. Så att hur mycket hon än pushade den här algoritmen så var den ju väldigt biased. Och inte bara det, den hade en ganska dålig bild av hur en tampong faktiskt också ser ut. Som man ser här nere till exempel till vänster så håller den här vdn en jättetampong i handen. Så att det är ju, de här AI-verktygen är ju fortfarande väldigt rätt skeva och begränsade inom vissa områden. Så sammanfattningsvis, internet som vi känner det är över. Allt är plötsligt värdefull och läsbar information. Och vi kliver nu in i the era of assisted computing och assisted work. Och de nya verktygen är inte tillgängliga för alla, det måste vi tänka på, vilket riskerar att skapa en ny digital klyfta.
Och vi kommer alla behöva uppskilla oss inom assistive work och lära oss att arbeta med de här verktygen. Mm. Ja, och det var ju en snygg brygga till nästa punkt vi vill diskutera, det vill säga framtidens arbetsmarknad. Vad händer med oss människor när tekniken springer så fort och kan så otroligt mycket? Vi lyssnade, så förra morgonen på South by Southwest har det varit fantastiska människor som har dykt upp. Obama har varit där, Elon Musk dök upp oannonserat för ett par år sedan innan pandemin. Och i år var väl en av kändisarna var ju grundaren av OpenAI, Greg Brockham. Yes. Och han blev intervjuad av en grym person, så det blev ett bra snack, även om det var väldigt mycket som jag inte fick svar på, kan jag tycka, vad gäller hans åsikter och tankar kring det de utvecklar. För det de utvecklar, det har gått otroligt fort. Jag tror det var 2020 som, eller 2021 var det väl, som de sa att det här är för farligt, vi kan inte släppa det här på marknaden. Sen släpps första versionen av ChatGPT. På scen på South By så berättade Greg att vi har en nästa version av ChatGPT som vi inte vet när vi kan släppa, för att det är fortfarande inte tillräckligt säkert. Och så släpptes nästa version dagen därpå. Mm. Jag tycker det är fascinerande om vi då tänker ur morgondagens arbetsliv och vad vi människor ska göra. Bara det faktum att internet, som Amy Webb spanat och som Paulina berättade, internet är inte så som internet var. Så alla vi som är beroende av sök, som har byggt upp närvaror på vårt klassiska internet, vi måste ju lära oss att bygga närvaro, bygga varumärke, kommunicera genom AI. För vilken poäng har vår hemsida, vår klassiska traditionella hemsida, när AI kan konversera oss fram till det vi söker? Mm. Och också UX kommer se ut på ett helt annat sätt. Så jobbar man som UX-designer idag, så bör man nog också se till att uppdatera sig för en värld där gränssnitt ser helt annorlunda ut. Ja, men precis så, exakt så. Vi kan ta nästa bild. Den här är ju den positiva sidan av det. När AI uppgraderas, när vi får nästa version av ChatGPT, så får du en befordran. För alla får dig. Alla får en befordran. Alla lär sig att utvecklas. För om du lär dig att jobba med det här, vi kan ta nästa slide, jag blir så stressad av att se henne. Om du kan lära dig att jobba med den här tekniken så har du ju en otrolig fördel. Vi kan kalla det att vi går in i en era av den kreativa generalisten, det vill säga människor som är allmänbildade, som har breda kunskapsområden, som är generalister, kan använda den här typen av teknik och bli bättre med den. Utmaningar är för de som är specialister och stannar kvar där. För att ni vet ju att ChatGPT kan ta en juristexamen med helt okej betyg. Så att behovet av den här specialistkompetensen kommer minska. Med det sagt så behöver du kunskap för att kunna prompta AI på rätt sätt, för att kunna ställa rätt frågor och utvecklas. Så jag skulle inte säga att utbildning är värdelöst, utan vi kommer behöva utveckling och utbildning för att kunna hantera tekniken. Vi lyssnade utöver på Greg Brockham, så lyssnade vi på en fantastisk person som heter John Maeda. Han är ansvarig för design och AI på Microsoft. Har faktiskt varit utbildare till Paulina en gång i tiden. Och han bara tyckte att det var en fantastiskt bra sätt att, nu har jag två grejer som du kan klicka fram här. Att helt enkelt ha en player attitude till generative AI. Se till att göra det som ger dig glädje i livet. Fortsätt hålla i det, men låt AI göra allt det som är tråkigt i livet. Det vill säga, AI kan hantera den digitala smutstvätten, medan du får göra det som du älskar och njuter av. Vare sig det är äta kakor eller utvecklas inom det område som du kan och brinner för. Men se till att utnyttja tekniken för att göra det. En av föreläsarna pratade om playstorming, vilket jag älskar. Att istället för brainstorma så ska vi playstorma. För det är så otroligt viktigt att vi har händerna i myllan nu och verkligen testar de här verktygen för att förstå dem så gott vi kan. Så.
Vi kan gå vidare till ett exempel på det här som kom efter att vi hade varit i Texas, eller det kommunicerades rätt nyligen, och det här är ju Microsofts Copilot. Och det är bara ett sätt för Microsoft, som har varit en av finansiärerna till OpenAI som har utvecklat ChatGPT och DALL-E och så vidare. Där integrerar man ju den här tekniken i Teams-suiten, så att Office 365 och alla dess appar, Word, Excel, Teams och så vidare, har AI, och det är ChatGPT-4 som ligger till grund, inbyggt i sig, så att när du går in i ett Teams-möte, du kommer lite sent in i Teams-mötet, då kan du med hjälp av Copilot få en snabb summering av vad är det som har sagts på mötet. Du kan efter mötet få en summering och vilka blev to-dos, vad blev besluten i mötet, vad är nästa steg i mötet och så vidare. Så helt enkelt med hjälp av den här ChatGPT-4-tekniken så blir vi smartare och lite snabbare i sättet vi samarbetar. Igen, the digital divide. Det här är ju en typisk betallösning som de som jobbar på företag som har råd med den här tekniken kan använda. Och människor som inte gör det kanske inte kan använda. Så att den är lite skrämmande. Nu ska vi tuffa vidare, Paulina. Ja, man kan väl säga sammanfattningsvis också att det här tyckte jag var ett väldigt bra citat. Nu minns jag inte exakt vilken föreläsning det var, men att we don't lose our jobs, we won't lose our jobs, we will lose our job descriptions. Så att det är liksom kartan ritas om. Det är så dystert att prata om att vi alla i framtiden kanske blir helt utmanövrerade av AI. Det kommer vi inte bli, men våra jobb kommer se helt annorlunda ut. Multiverse och framtidssimuleringar ska vi hasta igenom. Det är ju någonting fint här i att de områden som gaming till exempel, jag ska inte gå in på detaljer, men har varit med och pushat hela AI-området och den teknik som behövs för den komplicerade beräkning som görs och träning. Också nu kommer till vår hjälp i att föreställa oss och simulera framtider som förhoppningsvis är bättre än den vi ser framför oss just nu. Jag pratade om det här med signaler, att som futurist förstå framtiden och ana vilka trender som kommer och går. Egentligen så är ju framtiden, kan man säga, både tre- och fyradimensionell, och det finns många olika. Varje sån här signal eller potentiell framtid har många andra möjliga eller kanske möjliga framtider, eller framtider som vi föredrar. Så att jag gillar den här modellen över vilka framtider som både är troliga, sannolika, önskvärda och så vidare. Det är komplext. Om någonting så behöver ni ta med er det. Ett exempel som togs upp på en av föreläsningarna är det här projektet på Berkeley Lab som tar fram en open source-lösning. Och det här tycker jag är så otroligt viktigt, att faktiskt dela de insikter och den data som vi har, för det är så stora globala problem vi ställs inför. Så de har tagit fram en lösning eller en modell som med hjälp av snabba superdatorer simulerar möjliga jordbävningar. Och det här är ju såklart någonting som drabbar många fattiga, icke-tekniskt utvecklade eller utvecklingsområden i världen och kan komma dem till hjälp. Så det är fantastiskt viktigt och bara liksom tummen upp för det här projektet att de också gör det öppet. Ett annat exempel på hur metaverse och de här mer virtuella simuleringsvärldarna faktiskt kommer att bli mer viktiga. Ett Sydkorea och framförallt Seoul har tagit fram en egen offentlig metaverse för att både utveckla sina offentliga tjänster och myndigheter, men också för att göra dem mer tillgängliga. Inte förvånad över att det är Seoul som är först med detta, men absolut helt säker på att det inte kommer bli det, den sista staden att göra det. Så det här är ju någonting som kan vara värt att titta, kolla upp helt enkelt och hålla ögonen på. Det här är också intressant. Många av de här plattformarna som vi, i alla fall mina barn, alltid hänger i, Fortnite till exempel, deras fysikmotorer, alltså deras spelmotorer och deras modeller är numera så avancerade att de faktiskt kan användas för utbildning, för att simulera hur verkligheten faktiskt funkar. Fortnite har tagit fram en läroplan, ett häfte, liksom en instruktion för hur man faktiskt kan använda Fortnite till exempel för att
i en virtuell sandbox leka med fysik och deras liksom fysikmotor för att utforska fysik på ett roligare sätt. Sånt här kommer vi också se mycket av, framförallt i skolmiljöer som är mer öppna för nya sätt att lära sig på. Och sen bara ett kort litet klipp från utställningsområdet på South by Southwest som visar Hypervision, som är en sån här ny hög HD-modellering eller simulering i hologramformat. Så det ni ser här är både människor som själva får testa att automatiskt skapa ett hologram av sig själva, men också en väldigt detaljerad modellering eller modell av ett hjärta. Ingenting som vi behöver stanna kvar vid jättelänge, men ni förstår i alla fall. Framförallt så används ju också för att promota olika typer av nya produkter och så vidare. Så inom reklambranschen så sneglar man på detta. Nu Karin, ska vi hasta igenom syntetisk biologi lite också? Det här är ett område som är så otroligt spännande. Så som jag nämnde, kombinera biologi och klassisk ingenjörskonst. Och syftet är ju att skapa och konstruera olika funktioner och system som inte finns naturligt. Och jag lyssnade på en fantastiskt inspirerande person, Dr. Allison R. Mutri. Han har en son som har autism och han är otroligt driven av att försöka förstå hur vår sociala hjärna faktiskt fungerar. Och det är ett område som är väldigt svårt att forska inom. Men det han har gjort är att tagit fram en replika av den mänskliga hjärnan för att kunna försöka utforska helt enkelt hur autism funkar och vad som inte funkar och om det går att hitta något sätt att så att säga uppgradera hjärnan. I hans utveckling av det här så har han så den här replikan, den kan alltså generera hjärnvågor så som våra mänskliga hjärnor gör. Sen är det massor av saker som inte finns i den här replikan förstås. Men det som den här utvecklingen ledde till var till exempel att man upptäckte botemedel för Zika-viruset. För att det man vanligtvis gör är att man testar på djur, men djur reagerar inte på samma sätt som vi människor. Och när man ska testa på saker som sker i hjärnan så är det postmortem, och då har man inte den här aktiviteten i hjärnan som är så viktig för att förstå. Så att man hittade en lösning till Zika-viruset tack vare det här. Och det finns en massa möjligheter med den här utvecklingen som han berättade om. Vi kan titta vidare. Mm. Det här är ett exempel som Amy Webb tog upp. Absci tror jag det uttalas som. AI och den modellering som är möjlig, det testande som är möjligt med AI har gjort det möjligt att börja utforska att skapa specialanpassade antikroppar helt enkelt från scratch. Och det här med pandemin i ryggen, eller fortfarande lite puttrande, så är det ju oerhört angeläget att göra den här typen av framsteg. Då kan vi föreställa oss en framtid där när nästa pandemi slår till, gud förbjude, så kanske vi kan odla fram antikroppar som är specialanpassade för just den pandemin. Och därmed snabbare stävja den smittspridningen helt enkelt. Mm. Och nu då, till er som fortfarande är kvar, så ska vi prata lite om mammutar. Och det här är ju verkligen helt utanför de flestas arbetsområde. Men jag tycker det här är lite intressant ändå. En av de mest omtalade samtalen på South by Southwest var med ett bolag som heter Colossal. Som håller på att titta på, de arbetar med CRISPR som är en DNA- en prisbelönt metod för att klippa i DNA och specialanpassa DNA av olika skäl. Men där kan man ju både missbruka det men också göra otroligt stor nytta med det. Colossal, de vill arbeta med de-extinction, alltså rädda utrotningshotade arter och till viss del också
föra tillbaka arter som redan är utrotade med hjälp av den här tekniken. Och av någon anledning så har de gjort en analys av att mammutarna är en av de arter som faktiskt borde få komma tillbaka. De har väldigt bra egenskaper kring hur de klarar kyla. De är en viktig, eller var en gång i tiden en väldigt viktig del i näringskedjan och i ekosystemet helt enkelt. Så de tittar på mammuten, dodo bird och den tasmanska tigern, vilket är ganska oroväckande tycker jag, och man ska egentligen inte skratta åt det, men det känns ju bara som att de älskar Ice Age och vill skapa Ice Age i nytt format i alla fall. Men enligt dem så är mammuten särskilt väldigt, väldigt viktig. Och här ska jag bara avsluta med att visa en promotion-video som de har gjort som är lite speciell. The vast mammoth steppe of the Pleistocene era. Woolly mammoths, now long extinct, once roamed these northern landscapes in large herds, playing a critical role in the stability of their ecosystem. In the last half century, however, these permafrost regions have begun to thaw at an alarming rate due to climate change and the loss of this keystone species. Over the last decade, humanity has made significant advances in understanding DNA and the field of genetics. Breakthrough genetic engineering technologies like CRISPR and others have made it possible to read, edit, and even write genomes. Combining these modern genetic engineering technologies with ancient mammoth DNA recovered from frozen specimens allows for the de-extinction of the woolly mammoth genome. Reintroducing the woolly mammoth to their former homes in the Arctic regions will help to bring balance back to the habitat and slow or even reverse the damage that climate change has done to our planet. Det finns väldigt många frågor kopplat till detta som vi inte hinner ta nu. Men vid sidan av den här hollywoodska settingen så finns det ju någonting väldigt intressant där i att faktiskt rädda utrotningshotade arter. Det är en del av klimatutmaningarna som vi sällan pratar om, eller inte pratar om lika ofta, hur många arter som faktiskt riskerar att dö. Yes, ska vi avsluta med lite robotar, Karin? Ja, men alltså förr om åren så var det väldigt mycket robotar och det har varit en otrolig trend i humanoida robotar. Ni har säkert sett lite filmer och bilder på sådana. Vi brukade gå till Sony på South by Southwest. Tokiga japaner och deras uppfinningar har alltid varit en höjdpunkt under South by Southwest. Och just humanoida robotar har varit en av deras grejer. I år var inte Sony där, så då får vi nöja oss med Disneys variant av teknikutveckling och robotar. Så det här var en liten sådan som vi fick uppleva på scen. She's got this. All right. She's got this. Am I okay? Yeah. Yes. Yeah. Wow. So, this is a phase of our development. Actually, this project where it's our Man hör dig jubla där lite i publiken, Karin. Ja, precis. Det byggdes upp ett momentum där. Ska hon klara det? Ja. Det känns ju i alla fall inte som att robotarna håller på att ta över samhället än riktigt. Men de kan göra kullerbyttor i alla fall. Precis, och robotar tar sig olika format. Det är kanske inte de fysiska robotarna utan robotarna som ligger lite bakom som vi ska ha koll på och lära oss att samarbeta med och utvecklas tillsammans med. Det är också en del av det här assistive work, som, alltså den eran som vi har pratat om. Precis. Med det hörni ni så vill vi tacka så mycket. Paulina har världens bästa nyhetsbrev, så QR-koden till vänster, där connectar ni och börjar prenumerera på hennes nyhetsbrev så får ni såna här spaningar i mailboxen hela tiden. Vill ni lära känna mig lite mer så kan ni gärna connecta på LinkedIn, så ses vi där om inte annars. Tack så mycket! Superkul att få hänga med er och tack för alla fantastiska kommentarer i chatten också.
Absolut. Tack ska ni ha och ha en fortsatt bra dag. Och jag är starkt skeptisk, känner jag, till den här Jurassic Park-vyn som vi alldeles nyss såg. Ja. Men med det sagt så får jag säga tack för uppmärksamheten och på återseende. Ha det gott allihopa. Hej då! Hej då!